Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Again. A fucking again. Nothing new. Nothing changed. Same old shit. Same old fucking Alltså, jag hoppas ni inte är less på hals. För jag älskar att göra dem. Och det verkar som att ni gillar dem, så att... Men om ni vet något tips på hur jag kan spice it up, kommentera. Annars fortsätter jag med mina vanliga hals som jag tycker är fett roliga. Jag får inte på den. Det går ju inte ens över mina lår. En sån här lårkjol. Det finns inte ens någon dragkedja. Jag har beställt en så liten storlek. Men det finns ju inte ens någon dragkedja. Det var inget... Ja, nu gick det lättare. Jag klämde mitt fett. Ja. Vad är det här? Men alltså, se vilken fin klänning. Psych! It's a jumpsuit! You were fooled! Det är då liksom en sån här playsuit. Alltså jag vet inte riktigt om det här var min grej. Det ser ut som att jag liksom sidotuttar som liksom sticker ditåt. Och så sitter ni liksom inte åt. What are you doing? jag tänkte köra hur plagg sitter på modell vs mig. För jag är ju inte en modell om man säger så. Jag lägger in en bild här på modellen och så här ser den ut på mig idag. Next up. Everybody was kung fu fighting. Okej, så det här är då en t-shirtklänning igen. Ni bara, har du inte lärt dig att du ser ut som en jävla påse? Men man får med ett bälte den här gången. Nej, skärp. Så här såg då klänningen ut. Alltså lite så här basic, inte liksom så här. Man känner sig liksom inte så här för fin och man känner sig inte för så här sunkig. Det är liksom så här perfekt mellanting. Okej, om vi jämför med mig och modellen då. En bild på modellen här. Och här är jag. Yes. Moving on to next. Alltså, ja, tack. Alla behöver ju en jeansjacka. Så är det ju bara. Alltså, hur fräscht är det inte med en vit jeansjacka? Alltså, fatta hur snyggt det här skulle vara med en svart hoodie under. Och så sticker man liksom luvan upp och allting.
Yeah, there we have it. Jag kan lägga in modellen där så slipper jag stå och trängas vid sängen. Modellen där. Och här är jag. Det är så här, jag vill ju passa i klänningar och sånt. Jag är typ inte den tjejen, alltså. Eller? Alltså, kommentera jättegärna, för jag älskar när ni kommenterar liksom. Den där var inte snygg och det passar jättebra i den här och liksom sånt där. För jag ser ju inte sånt. Men hur nice var inte de här shortsen då? Jag tar en annan tröja. Alltså hur gullig liten topp. Dock så är det här i extra small. Och jag brukar ju ha extra extra small. Så det är lite stort. Jag menar jag kunde liksom haft en storlek mindre. Men den tog slut tror jag. Precis. Det är så här ribbat linne som... Ja men alltså ni ser ju hur det går. Varför ska jag ens förklara? Som att liksom ni... ja men också är det alltså babyrosa. Alltså min favoritfärg. Och så här ser då shortsna ut. Men typ lite så här... Typ lite så här gamlare stil, fattar ni? Men typ 80-tal eller... Alltså jag kan inte såna här tal. Men alltså ni fattar, alltså lite sån stil. Alltså de var ju lite stora, alltså, nu säger jag typ det till alla plagg, men alltså, det är liksom standard mitt liv, så att säga. Jaja. Jag vet att det går alltid att lösa med ett skärp, oftast. Här är modellen. Och här är jag. Okej, sen kör vi linnet då. Här är modellen. And here am I. Yes, favoriten hittills. Sprack jag då? Ja, alltså de här var ju tajta. Alltså, de var ju inte så stretchiga. Men höga i midjan, asskönt. Alltså, på modellen ser det ut som att de är liksom lite så här lösare i modellen. Jag lägger in en bild här nu och så här ser de ut på mig. Men alltså, de var ju fett balla. Alltså, man får ju världens röv om man säger så. Hello there. Ni som vet ju hur jag ser ut. Okej, nästa i alla fall är det här bandeau-toppen. Vad vore en NAKD-hall utan en Leo-tröja? De har ju seriöst de bästa Leo-kläderna. Det är sån här, så att den verkligen liksom sitter åt. Det är inte direkt så att den liksom glider ner. Det är liksom, ain't gonna happen. Okej, bild på modellen där. Och here am I. Alltså, den sitter ju väldigt tajt. Jag vet inte om ni kan se. Man får ju lite blodstoppning så här, men... Snygg är den ju. Vi bara bita ihop. Alltså, alla behöver en vit tröja i... Oh,
hold up. Wait a minute. Something ain't right. What the fuck? Deras garderob. Punkt slut. Lägger in en bild på modellen här. Lite korta armar dock, men... Herregud, jag ska alltid ha någonting att klaga på. Men alltså, jag dör, vad söt! Snälla, passa nu. Jag känner mig som en liten docka. Alltså det var ju asgulligt. Men alltså är det mig? Kommentera. Alltså seriöst, jag behöver er hjälp nu hörni. Det var ju lite lång. Men det går ju bara så djupt antar jag. Modellen. Och jag. Okej, så här ser den ju då ut. Alltså... Hur gullig? Alltså jag känner mig typ som så amerikansk skolflicka typ. Den här videon är i samarbete med NAKD. Glöm inte koden VEDIN15 för 15% rabatt. Giltig till och med nästa söndag. Så onsdag menar jag. Alltså fuck vad jag är seg. Är det då en body? Ni bara... No shit! Oh my god, vad jag är seg idag! Ni bara... Oh my god, jag älskar din energi! Och jag bara... Hur snygg är inte jag i rött? Ni bara... Sluta posa nu, gumman! We get it! Okej, här är då... Bodyn. Jag vet inte ens om man kan visa så här. Här är modellen. And here am I. Okej, här är då samma som den svarta klänningen. T-shirt-klänningen som man knyter med. Fast i off-white. Det här är typ min klänningsstil. Okej, så här ser då klänningen ut. Okej, här är modellen. Här är jag. Det här var i alla fall då hela halen. Vill ni ha fler hal så klicka på tummen upp. Klicka på prenumereringsknappen. Ja, alla har vi dåliga dagar. Snälla, stöd, likea bara, så någonting. Hej då! Puss, puss.